Ja, vi är tillbaka på brottsplatsen. Aktivitus, ja, i Haga. Alltså bara så här, vi ska inte uppehålla oss för länge vid det här. Men jag var väldigt chockad när du gjorde det testet förra gången. Att du gick så jävla all out. Du är ingen strateg. Nej. Du är en träningsmänniska, men du har inte skallen med. För jag hade ju... Mörkat lite. Så har jag sagt, vad dåligt då. Så kommer jag nästa gång och säger, vilken förbättring. Ja. Men du gjorde lite tvärtom. Så att du har lite att bita i då. Ja, jag fattar. Är du liksom... Är du laddad? Nej, jag ska vara helt bra. Så... Då kör vi på! Hur har det gått? Men alltså, det har gått ganska bra, tycker jag. Givet mina förutsättningar då. Ganska dåliga knä. Ja. Jag har nämnt det tidigare. Men, och det har gjort att jag inte kunde löpa så mycket som jag hade velat. Nej, för vi gjorde ju cykeltester. Ja. Och nu ska vi göra cykeltester igen. Ja. Men det är ju löpning du har gjort. Och du har gjort ett löpmål. Liksom. Ja, det var ju det. Det blev ju det till slut. Ja. Och det var väl inte så här super... väl underbyggt då med tanke på min fysiska status då. Men jag trodde att jag skulle klara av det lite mer än jag gjorde faktiskt. Men har du konditionsträningsmässigt, har du kunnat träna någonting annat? Än jag har kört lite cykel också. Du har kört cykel också? Ja. Men det ska bli intressant att se hur du har förflyttat det och vad som har hänt med syreupptag och din faktiska kondition. Och sen har vi lite lättare också. Ja. Faktiskt tre kilo lättare så att det kanske gör sitt. Det gör lite, det gör det. Sen den faktiska konditionen, hjärta, lungorna, för oss spelar ingen roll. Ja. Men för det du ska förflytta så är det klart att det blir bättre. Mm. Ja, kul. Ska vi kul. Vi sätter igång med testen. Ja, spännande. Bara foka på kadensen och kör till spelarna stannar. Oj, nu bara gasar. Så länge du kan härifrån och framåt nu. Nu är det bara kör. Kan hålla jämn kadens här, håll dig över 95 hela vägen. Och det blir hur bra som helst. Hela vägen nu. Ta nästa steg också. Det är riktigt bra jobbat. Kom igen. Håll i. Tryck på. Mycket bra här. Så länge du kan här nu. Kör. Så länge du kan. Bra jobbat. Bra kört där, håll i. Ja, det är bra. Sitt på andas. Kan träffa baklängs, kom snart tillbaka. Sitt på andas, håll i styret. Jättebra jobbat där. Ja, för fasen. Det är så du. Jag vet inte hur jag ska leva. Utrustningen. Alltså, det är inte tillförlitligt för sådana mätningar. Alltså det är ju inte bättre. Nej, jag är hemskt ledsen. Kan jag leta, kan jag hitta något? Den här gröna hade vi inte förra gången. Nej, det är faktiskt inte det. Vi kanske... Det fanns ett litet hopp på cykeltestet. Men totalt sett så är det inte bättre. Nej. Det är inte sämre heller. Nej. Så att det är liksom... Det är 3 kilo lättare dock. Ja. Du är 3 kilo lättare. Sannolikt hade det gått lite snabbare ändå. Marginellt. Men ändå. Men du har inte förbättrat sig upptaget. Det är detsamma. Och man säger, din absoluta uteffekt i watt på cykeln är de samma. 3 kilo lättare, så det kommer gå i praktiken lite fortare där ute. Även om man springer och det är klassiska konditionsträningsidrotter. Om den löpningen är för lite belastning, både i frekvens, längd och intensitet. Ja. Då är det effektivare för dig att köra konditionsmässigt, assaultbike, rodd och det som du fixar och som du kan belasta dig hårdare, längre, oftare utan att knäna blir värre. Då. Dra på sig speed och sådana här. Ja, men simning, paddling skulle passa. Det finns ju den här, du var ju på den här vingårdscykelresan. Då var det väldigt snabbt alltså mot slutet när vingården närmade sig så bara... Det gick fort. Ja. Men du sa först igen och det när du sa att det var ett tag som vi körde, då trodde jag att poängen skulle komma och säga att du är lite äldre. Nej, alltså de månaderna ska vara bra. Nej, men om vi ska prata konditionsutveckling, då skulle det ändå vara kul att testa andra, för jag tror att du skulle gilla många andra konditionsträningsformer. Simning, paddling, cykel i någon form. Och sen så om rodd och assaultbike funkar,
att utmana dig i de vägarna, för då kommer det börja hända grejer på syreupptaget. Bra. Och nästa gång, om du kör cykeln... Stopp. Jag vet inte om jag vill göra det här. Nej, men jag har det två gånger. För att emulera den här succén från vingårdsresan då, så kan vi hänga ett sådär snör med en butelj som du liksom cyklar i kapp då hela tiden. Roligt. Ja, så blir det. Kan vara något. Ja, men fan vad roligt. Stort tack för idag. Tack Johan, sjukt bra. Då, lite som jag sa, alltså du... pressa på jävligt bra här, men du hade ju en ganska stark gubbe att möta från i maj. Men det är ändå en liten förbättring, ska vi säga. Ja, men alltså, förra gången så då drevs jag av det här med att jaga upp en maxpuls. Ja, det var ju så här dum strategi kanske, så det var ju därför jag spurtade så här. Ja. Jag ville bara få upp pulsen över 180. Ja, just det. Jag vet inte varför, det var idiotiskt. Siffran är ändå bättre. Det är det vi ska ha med oss. Förra gången 40, nu är det 40,6. Mm. Och jag vet inte vad det här kommer översättas till sen när det väl gäller Run of Hope. Då. Det får vi väl se. Räcker de här 0,6 i förbättring för att då bota cancer, antar jag? För det är ju det handlar om. Det blir kul. Vi ses på Run of Hope. Jaha, Emily. Då har vi gjort det här loppet. Då. Jag säger vi, för du gjorde det här med mig. Jag hade inte kunnat gjort det på samma sätt om du inte hade varit med och knuffat mig. Och jag vet inte vad du tyckte om själva liksom, genomförandet. Jag tyckte det var jätteduktigt. Vi längs hela rundan så höll vi ett väldigt bra tempo. Okay. Jag är faktiskt imponerad. Är det så? Ja, exakt. Okej. Okay. Jättebra tempo. Vi höll bra dialog hela tiden. Vi pushade under varandra. Nu känner jag ju så här. Vi har sprungit 4,5 kilometer enligt i listan. Mm. Vi sprang väl i princip det. Kanske någon meter till. Mm. Men mina knän bråkar redan nu. Mm. Efter vi gick i mål för kanske en halvtimme sen. Mm. Och så jag skulle ju inte ge mig upp på den här hästen igen de närmsta två veckorna. Hur tycker du att jag ska liksom bete mig och hur ska jag se på löpningen som en kompis framöver? Är det någon jag ska besöka ofta eller ska jag bara träffa den en gång om året, vid jul? jag skulle säga att jag tycker att du ska fortsätta med löpningen. Mm. Men jag tror att du kanske ska, om du för att gå och springa lite om att annat, kanske inte ta ut. Nu var ju det här 400 km en bra vecka, men att du kanske tar det lite kortare och kanske får ju vila såklart utifrån att absolut inte springa när du har ont. Men spring lite, gå lite för att behålla och sen så successivt, som jag menar kopplat till träningen, så kanske du kan bygga upp en bättre styrka och fortsätta träna när jag springer. Du har gjort ett jättebra jobb, så det har varit kul att följa dig och det är kul att få hänga med. Förhoppningsvis får vi hänga med lite framöver också. Toppen, härligt. Tack för att du följde.